2018, det var året då nazister spred propaganda i Almedalen och dessutom hade en mycket intensiv valrörelse. Hur ser egentligen utvecklingen ut när det gäller nazism i Sverige? Och man kan också ställa sig frågan om man ska förbjuda nazistiska organisationer. Säg välkommen till Christer Mattsson som är föreståndare för Segerstedtinstitutet och Kim Olén som är då före detta nazist. Välkomna hit. Tack så mycket. Ni har känt varann länge. Och Kim, om vi börjar med dig. Du är ju storartade insatser idag som föreläsare bland annat. Så. Men Christer, när du träffade Kim i första gången, vad var han för person då? Ung, nyfiken, aggressiv, känslig. Nazist. Stämmer du bra väl överens det där? Ja, det tycker jag väl. Ja. Det. Hur kände du dig själv då när du var så att säga nazist? Kände du dig aggressiv, den aggressiviteten som Christer beskrev? Ja, men det är väl en av många, många känslor man känner i. Oavsett om jag växte upp under tråkiga förhållanden. Jag var ganska ensam, ganska utstött och var i en geografisk plats där det fanns väldigt mycket av de här värdena av rasism, av nationalsocialister, aktiva skinheads och hela den biten. Så det var väl en del av många känslor skulle jag vilja säga. Jag har alltid varit en ganska känslosam kille, nära kontakt med mina känslor. Kanske inte passar in i den här miljön om man tänker så, men det handlar om mycket andra saker också. För den där frågan många ställer sig, hur kan man bli nazist? Vad är det som sker så att säga? Jag sa till Christer här i morse att ja, men det jag växte upp i det området, det var det hockey, fotboll och skinnskallar. Det var väl ungefär de tre kategorierna av, det är väl väldigt elakt sagt kanske, men det var lite så. Det var väldigt många skinnskallar som växte upp. Det jag växte upp, många blev aktiva nationalsocialister. Och det gick liksom i arv om jag tittade tillbaka till tidigare generationer eller mina äldre syskon och deras vänner så såg det exakt likadant ut egentligen. Och jag var varken hockeyspelare eller fotbollskille eller gillade att skruva med bilar så det... Mm. Det blev min roll att hamna i ganska krasst. Så. Det började väldigt lite med ideologi och ideologiska tankar. Mm. Och vi ska prata mer om nazismen i Sverige idag, men vi ska fortsätta lite med din historia. Och du Christer, när ni då träffades första gången, kände du ändå att det finns hopp för den här killen? Ja, men det yrke jag har som lärare i min grundutbildning så måste man ju alltid ha hopp för att... terror ska äga rum eller våldsbejakande extremism ska gå över i våldshandlingar så krävs det både förmåga och avsikt. Och säkerhetsmyndigheternas uppgift är att bekämpa förmåga. Men att avsikt uppstår, det är ett arbete som kommer an på civilsamhället, på skolan, socialtjänst, ungdomsarbete. Och i det arbetet måste man alltid tro på att det är möjligt. Och sen så finns det en gräns när man misslyckas och det får man ju säga. Vi hade ju några möten så där livet hade kunnat bli annorlunda. Men du avancerade in i den nazistiska rörelsen. Och sen fick vi kontakt igen senare. Så att det är också viktigt att påminna sig om att det som misslyckas i stunden behöver inte vara ett misslyckande för hela livet. Hur tyckte du att Christer var under en del av de här mötena när du fortfarande var aktiv nazist? Oj, skitjobbig. Jag tyckte inte alls om honom. Men ju mer vi jobbade och träffade... Jag vet att när jag lämnade den här miljön och när jag... avtjänade ett fängelsestraff i vuxen ålder. Och när jag hade kommit ut därifrån så ringde jag ganska snabbt till Christer och ville träffas. Så någonting var det väl under de här träffarna, de här mötena som gjorde någonting, något litet frö som såddes kanske till att bli någonting annat. Det är väldigt lätt att tänka, jag får jätteofta frågan, hur blev du det här och hur slutade du vara det här? Men det är ingen quick fix, det sker inte på någon sekund, en natt, en dag, utan... Det tar lång tid att bli någonting och det tar lång tid att komma ut därifrån. Även om man lämnar bombjackan hemma eller märkena eller partiet eller vad det är så sitter saker kvar i huvudet. Och någonting som man behöver jobba med och ett långsiktigt arbete. Vad var då det jobbigaste? Det jobbigaste? Att lämna det då, den här miljön som du säger det. Oj, jag lämnade ganska drastiskt. Jag hamnade i en helt annan dålig självdestruktiv miljö. Men det som är... ganska vanligt, eller som jag upplever vad man än lämnar egentligen är bristen på identitet och vem är jag nu? Och jag menar det ganska ofta när jag jobbar själv med ungdomar och när man pratar om att de här ungdomarna ska inte vara i den här miljön, vi måste få ut dem därifrån, men då är det väl också vårt ansvar att sätta dem i en annan identitet och inte lämna barn och unga helt identitetslösa. Jag hamnade ju i miljön på grund av att jag inte hade en identitet från första början.
Och det är väl det som är jobbigast, att lämna en sån här miljö. Vilka är ens vänner? Vilka ska man höra av sig till? Vilka finns runt om en? Mm. Hur, Christer, skulle du säga att det ser ut idag när det gäller nazismen i Sverige? Är det ett allvarligt läge? Ja, först och främst så ska vi ju beakta att den nazistiska rörelsen i Sverige är nästan 100 år gammal. Så att ställa några prognoser för hur det blir, det kan vi bara göra kortsiktigt. Mm. Men vi har sett en väldigt kraftfull mobilisering. Och vi har sett en nedgång nu i och med att Nordiska motståndsrörelsen i all väsentlighet misslyckades med sin valrörelse. Så kan vi förvänta oss att luften går ur till vissa delar. De kommer förmodligen försöka kämpa vidare. Men det finns en risk för radikalisering, inte våld. Men det finns också förmodligen individer som kommer vilja hoppa av. Och då tror jag faktiskt det saknas stöd på de flesta ställen i landet att ta emot det. Ja, för det var ju verkligen ett klent valresultat som de organiserade nazisterna hade. Och säkert en besvikelse för många där. Men gör det då om du känner att det kanske finns de som nu tvivlar att kommunerna står där och inte vet vad de ska göra? Ja, i all väsentlighet så finns det ju, precis som inslaget ni hade tidigare i morse med Amir då, Rostami, som är kriminolog och en god kollega, ett väldigt splittrat arbete, de här 290 kommunerna vi har i Sverige. Vi har inte samma typ av organisering av exitarbete som vi ser i Danmark till exempel, vilket vi hade haft stor nytta av i det här läget. Vi skulle definitivt behöva regionala exitkompetenser i de områdena som är relevanta. Vi ska också lyssna på vad Kimmy säger. Det handlar väldigt mycket om platsen. Vi fokuserar så oerhört mycket på individen. Hur kommer det sig att du blev det och så? Men på varje individ som går in så finns det ju 10 som står runt omkring och hejar på. Och det äger alltid rum på specifika platser. De platserna vi har nazistiska rörelser idag är all väsentlighet de platserna vi har haft nazistiska rörelser de gångna 100 åren. Så att det här tycks inte gå över med temadagar eller quick fix, utan kräver systematiskt och långsiktigt arbete också med de som finns runt omkring. I den politiska debatten då, det senaste året, så har man ju faktiskt hört förslag, politiker som har levererat förslag om att man ska förbjuda nazistiska organisationer. Är det ett bra förslag? Jag tycker inte att man varken kan eller ska förbjuda några former av ideologier eller åsikter, oavsett, av den enkla anledningen att vi lever i en demokrati, och det ska vi verkligen värna om. Men sen tror jag också att för min del så hade vi varit bättre och förbjudit ensamhet om möjligtvis. Det var det som ledde in att det hamnade i den här miljön. Om man nu tror att det är så enkelt att förbjuda bort saker. Så. Mm. Och det tror inte jag att det är. Jag tror inte det gynnar någon att förbjuda. Sen ska vi tänka på att den här miljön och rörelsen är ganska lätt att hålla koll på. Det hörde vi också Amir sa förut, att det är en miljö som går att hålla koll på, och det tror jag blir väldigt svårt om vi förbjuder den och den går under jorden istället. Kommer vi helt och hållet tappa den kollen? Mm. Hur känner du då? Nej, men jag tror också att den kommer gå under jorden då. Ett problem som har funnits i 100 år förbjuder man inte bort. Dessutom får det andra följdeffekter också. Det är väldigt allvarliga ingrepp i vår grundlagstiftning som får oöverskådliga konsekvenser om vi gör det. Däremot så fördes det fram i valrörelsen en tanke, får man väl säga, ändå, som jag tycker är väl värd att ta upp. Nu förstår jag att de har fullt upp med att försöka bilda regering. Men den här tanken som fördes fram av Moderaterna om att undersöka förutsättningarna att förbjuda deltagande i våldsutövande kriminella miljöer är av intresse. Det är inte frågan om vad de har för ideologi eller så, utan att man använder sig av ett kollektiviserat våldskapital. Om jag möter ett MC-gäng så är jag rädd för västen och inte individen. Möter jag Nordiska motståndsrörelsen så är jag rädd för den vita skjortan och inte individen. De använder sig av sitt gemensamma våldskapital. Detta är någonting jag tycker att det vore väl värt att se över lagstiftningen. Jag var i Almedalen i somras och där såg jag ju många då, nazister klädda på ett visst sätt. Det var sköldar, mycket symboler. När ni ser de här ofta väldigt unga människorna som står med de här symbolerna, vad tror ni rör sig hos dem? Hur tror ni att de mår? Ja, men det är väl jättesvårt att svara på. Jag tänker ju ofta... Först får man ju tänka på att nationalsocialister är ju människor, precis som vem som helst, precis som jag, precis som du, så går de upp på morgonen och gör sina sysslor och lever helt och hållet vanliga liv. Det är ju ingen avart av någonting, det är fortfarande människor vi pratar om. Men när man söker sig till såna här grupperingar, jag pratar jättemycket om när jag är ute och föreläser om stereotyper, om att vara kille och kunna visa känslor och om den vikten, det hör inte hemma särskilt mycket eller ingenting alls i den här miljön. Och det
Där kan jag ju tänka mig att det är väldigt tufft att leva ett liv där man inte kan få kanalisera vad man känner och vad man tycker och vad man faktiskt tycker är jobbigt. Och alltid viktigt förstås att man lär sig mer om de här grupperingarna. Och tack så mycket för att ni har kommit hit och undervisat oss lite. Och tack så mycket för att ni är ute och föreläser, Kimme, också. Starkt tack, tack. Att du vågar dela med dig av det här.